Så kan det finnas två trubbiga vinklar i en fyrhörning och en trubbig vinkel, det är en vinkel över 90 grader. Så trubbig vinkel är över 90 grader och vinkelsumman i en fyrhörning är 360 grader. Och svaret är ja, det är möjligt. Till exempel, om vi tar ett enkelt exempel. Om vi säger att två stycken vinklar är 100 grader så är ju de över 90, så de två är trubbiga. Och så sen så säger jag två stycken vinklar som är 80 grader. Så här har jag då, vi ska skriva grader här också. Så där. Här har jag då en fyrhörning som har två vinklar som är 100, alltså två vinklar är trubbiga. Och två vinklar som är 80. Så det kan finnas två trubbiga vinklar i en fyrhörning.